Nicolina fixar håret på en kund när attans. Hon spiller blekning på både blusen och byxorna. Men när dagen är slut och det är dags för AV torkar Nicolina enkelt av spillet utan att det syns något. Hur är det möjligt? Frisörer förstör kläder för tusentals kronor genom att spilla kemikalier från blekning och färgning. Men nu finns lösningen. Rionoir. Snygga kläder som du kan jobba i utan att vara rädd för spill. Jobba hela dagen och gå på AV:n lika snygg som när du gick till jobbet.